Bonjour! Det börjar bli höst ute och vi ska laga någonting höstigt. Och mina tankar drar mig iväg till Västeuropa och lite Frankrike. Så vi ska dyka ner i Hötorgshallen och hitta ett riktigt bra short rib. Och här har ni VIP-ingången rakt ner till köttkompaniet, sidodörren. Den här ingången är så bra för då kommer man liksom pang på rödbetan här. Roy. Tjena Rasmus! Välkommen! Läget? Det är bra. Idag ska jag laga short ribs. Yes. Jag behöver ett par riktigt marmorerade short ribs. Mm. Men precis som alltid när man kommer till köttkompaniet så finns det alltid något gott att smaka på. Alltid. Vad har vi för gott idag? Idag har vi en koppa, lufttorkad karé. En lite mer special idag, så lagrad i 2,5 månader. Mm. Och för bästa smak, för bästa mörhet, det du gillar. Nej, det. Så vad vi skivat till Roy idag? En koppa på iberico gris, lagrad i 2,5 månader. Så att med den marmoreringen så är det bara att smälta den i munnen sen. Det är dig, här har vi koppa. Ja. Skåda på den här läckerheten. Den är så fet att den svettas. Ja. Precis som man vill. Precis som man vill. Drömma sig tillbaka. Ja. Det är nästan som man ser de här träden med ekollon som de här grisarna ätit. Det gör man. Bara ta hem en hel. Kom hit och snacka till det här om ni hälsar på Rasmus här nere, för det här bjuds alltid på. Fint. All right. Fint. Short ribs. Short ribs. Short ribs är ju alltså en detalj som sitter på bringan. Här har vi ett exempel på en väldigt fin bringa med lite gulare kappa som tyder på äldre gräsbetande mjölkdjur. Och den delen som Roy då önskar är endast dessa tre ben. Som vi selekterar och väljer ut för bästa smak och bästa mörhet. Så. Dessa ben som vi noga valt ut till Roy är alltså mittbiten. Perfekt om du ska göra till koreansk barbecue eller om du vill bräsera dem i rödvin. Så ser vi den absolut bästa biten av dem alla. Oj. Utmärkt Roy. Perfekt då. Utmärkt Roy. Enbart det bästa. Där. Alltid ett nöje. Perfekt. Stort tack för idag. Tack Rasmus. Fint. Fint. Mot köket. Det finns ett uttryck som går så att det här är så gott att du kommer äta dina fingrar. Precis så är det här. Det här är så gott att du kommer börja tugga på dina fingrar när du äter det. Och så enkelt, och ni kommer imponera på alla ni känner som tycker om kött och liksom rejäl mustig mat. Älskar det receptet. Så det vi ska göra idag är de här fantastiska short ribsen som vi ska baka i ugnen flera timmar. Som vi ska servera på ett potatismos. Och det är bara symfoni. Vi pratar Andrea Bocelli next level på den här rätten. Först, som alla goda ting här i livet. Sofrito, mirepoix eller såsbas eller vad man vill kalla det. Morot. Jag har ingen skalare här idag så gör vi så här. Och här kan man vara lite generös med bitarna för de ska liksom koka så länge så att de inte kokar sönder helt. Men jag ska säga så här, det här är ju ingenting du slänger ihop på en halvtimme och äter. Själva effektiva lagningstiden, ja det kanske är på 20 minuter. Men det här ska gå low and slow i ugnen. Och det som gör det så superb. Selleri, samma sak där. Lite grovt så här. Löken. Lite grövre tärningar så här. Och det finns egentligen... Tycker jag. Det finns inget liksom fast recept på den här rätten, utan det är liksom mer, det här är fingervisningar. Sen är det liksom på med musiken i köket och så går ni på feeling. 3 morötter, 4 morötter, 2, det spelar ingen roll. Man kör på bara. Mustiga smaker är det viktiga.
Så där. Sen är det bra om man kommer på innan. Imorgon ska jag laga det här. Då marinerar du short ribsen i rödvin och grönsakerna. Men det går också utmärkt att komma på att jag vill göra det här idag. Då bara kör du. Nu, the short ribs. Nu har jag förberett allt fint här. Ta lite mjöl. Olivolja i pannan. Sen tar vi bara short ribsen så här. Mjöl är fint. Och mjöl använder vi egentligen bara för att få riktigt fin färg på det här. Men jag tycker också att det gör att liksom såsen blir lite simmigare. Och jag lovar er, det här. Short ribs. När det lagas på det här sättet. Länge, mustigt. Det slår alltså entrecote och biff. Och, tycker jag i alla fall. Det får sån liksom, riktigt djup köttsmak. Nu ser ju marmoreringarna på det här köttet. Och vad kostar det? Runt 200 spänn kilot. Istället för att betala, säg att du köper en biff som marmorerar på det vis. Kanske kostar 700-800 kronor kilot. Så är det bara att vända runt det här så vi får fin färg på alla sidorna. Och precis som med lasagne när vi lagade den. Då pratade jag om lite det här balsam för själen mat. Det här är balsam för själen mat. En söndag, inga planer, ingen stress. Så börjar du steka lite kött, lite vino, lite hack. Musiken drar vi upp lite och så njuter vi. Njuter av att vi får mat för dagen och att vi är friska, eller hur? Det här får ni inte fuska med. För det här är liksom, det är nu vi börjar. De här mustiga smakerna som vi vill ha, de kommer nu. Alltså ytan minimum så här. Och en del av hela den här njutbara processen som jag försöker förmedla till er, det är verkligen att stå och titta vad ni håller på med. Okej, den där behöver lite mer färg där, okej. Då sätter vi den där och liksom punktmarkera maten. För det här kommer ju bli ren njutning när vi får tugga i sen. Det blir ju sjukt mycket fett som släpps från köttet när det är så marmorerat. Det kan man hälla av lite, men det här som är i pannan här, det vill vi inte hälla av. För det vill vi fånga upp, det är smakerna och där. Och sen in med hacket där. Jag ska också slänga i lite vitlök där, tycker jag. Timjan. Sen, när man har så bråttom som jag har och glömmer att salta och peppra, så går det alldeles utmärkt att göra det nu. Salta grönsakerna lite också. Och salt och peppar överallt. Så, det vi har gjort nu när vi har kastat runt grönsakerna i samma panna som vi stekte köttet i, det är att grönsakerna har plockat upp köttsmaken, fått lite karamelliserad yta. Jag vet, litet hål här i med tomatpuré, så kan vi hjälpa tomatpurén att rosta lite. Få med lite olivolja så att liksom vi fräser tomatpurén ordentligt där. Blanda ihop det. Alltså det är ju så fantastiskt att laga sån här riktig, vad ska man säga, bonnamat. Får man kalla det för det? Jag vet inte, men mat som är liksom, det här, så här har de gjort i flera hundra år liksom. Det här är den här typen av mat liksom, när man lagar den så känner man verkligen liksom matarvet, kulturen. Jag känner mig fransk. Le petit peu, le petit peu. Och där klipper vi till reklam, som idag är ett samarbete med My Heritage, som har ett sånt här DNA-kit som jag precis har fått på posten, som vi ska skicka in nu. Och då är det så enkelt som att vi tar ut våra grejer här. Så, och varför gör man det här då? Jo, för att ta reda på vart mitt DNA kommer ifrån. Är jag halvsvensk och halvlibanes, eller har jag andra ursprung? Jag tror att jag kanske har det, man vet inte. Jag känner att jag kan
koppla upp med så mycket olika kulturer och etniciteter och kommer så bra överens med alla, så jag tänker att det kanske finns lite mer mixar att hitta, så det ska bli riktigt spännande att se. Så, börjar vi med det här. Knockar jag hinnet här. Knockar av. Så ska vi lägga det här på posten och så vi får se vad det blir för något. Sådär, nu har vi fått svar och jag är skräckblandad förtjusning där. Roy, du är 41,6 västeuropé. Frankrike, Belgien. 20%. Okej, okay, italienare. Västasiat 16%. Turkiet, Iran, Grekland, Syditalien 14% av Mellanöstern. Wow. Det här var sjukt spännande och jag känner verkligen att jag har ju ändå haft en liten anknytning till Italien, Grekland. Jag har hållit på med den här mat och jag har känt att det har varit någonting där som jag verkligen känner för den här kulturen. Så det är förmodligen inte helt fel. Det här var sjukt spännande. Jag ska grotta mig ner i det här och göra mina efterforskningar. Ja, det här kan jag verkligen rekommendera. Så köp ett DNA-kit här. Länken finns här nere. Använd kampankoden för fri frakt. Och som en bonus så kan du starta 30 dagars prenumeration helt gratis. Och väljer du att fortsätta med den här prenumerationen så får du 50% rabatt. Och nu fortsätter vi att dyka ner i mina nord- och västeuropeiska nyfunna rötter. Tomaterna på den ser liksom rostade ut och fått färg. På med den på köttet. Trycker ner lite så här. Nu. En hel flaska rödvin. Och hur väljer man rödvin till det här då? Då skulle jag säga gå in i butiken och leta efter något som ser franskt ut. Så brukar det bli bra. Vi ska också ha oxfond. 1, 2, 3, 4 sekunder oxfond. Så ska vi ha lite vatten till det. Ja, timjan, ett lagerblad och så täcker vi den här med aluminiumfolie. Kan så bra vi kan. Så, 180 grader. Vi börjar 2,5 timme och ser vad som händer. Yes, och till det här då, potatismos. Enligt konstens alla regler. Kokt mjöl i potatis. Tar vi en ordentlig klick med smör. Liten skvätt grädde. Salt. Sen finns det ju vissa som har sina egenheter och gillar vitpeppar. Jag gillar svartpeppar. Man kan ha lite muskot i. Jag hade ingen muskot. Men ibland kan man ha lite muskot i. Och så bara mosar vi ihop. Det är liksom bara gå loss här. Smaka lite. Lite mer salt. Lite mer smör. Åh, vilket mos! Med toner av smör. Så. På med locket. Så den håller sig varm. Och nu då? Det vi har alla väntat på. Jag ska erkänna att det här tog typ 5 timmar. Och jag slängde i en liten kanelstav i den också. Jag tyckte att jag glömde det. Den är viktig. Då kan man ju se här om köttet blev mört. Det blev väldigt mört. Nu blir man hungrig kan jag säga. Men det här är minst lika viktigt som köttet. Den här fantastiska såsen som jag har fått här. Det som blir nu, det är att fettet
från short ribsen har ju liksom renderat, så det är ju en fet yta här. Och då enda sättet att få bort, antingen kyla ner det, plocka bort det, eller bara skopa bort det sen. Så där, om ni har tid, det smidigaste sättet är ju att bara lägga den i kylskåpet och så lyfter ni i princip bort den. Sen, när ni gjort det här på plattan, vi vill liksom bara trycka ner den här och maximera smakerna nu. Och så får man vänta så länge man har tålamod. Men jag kan säga så här, jag är extremt hungrig och kommer inte vänta allt för länge på det här. Sen de här goda morötterna får vi ju inte kasta, tycker jag. Utan de lägger vi med så här. Och sen skysåsen. Det finns inte så mycket att snacka om. Godare än så här blir det inte. Att ni ser den bara faller sönder. En perfekt höstkväll. Tusen tack för att du tittade.